Hej! Välkomna till Knopa med Polyropes. Idag ska vi göra en riktig klassiker, vår signaturknop, råbandsknopen. En knop som är perfekt för att sammanfoga två olika rep av liknande dimension. Det finns flera sätt att göra denna på, detta är mitt. Börjar du? Så. Tar du den andra. Igenom. Bakom. Runt. Igenom. Drar åt. Svårare än så är det inte. Lycka till!